Så där, sant eller falskt, motivera. Alla punkter på x-axeln har y-värdet 0 och alla punkter på y-axeln har x-värdet 0. Ja, då tittar vi. Här har vi x-axeln som jag sätter ut en punkt någonstans här då på x-axeln. Så kommer alltid y-värdet att vara 0 eftersom den här linjen, x-axeln då, den går genom origo och är vinkelrätt mot y-axeln, så kommer alltid y-värdet att vara 0. Och på samma sätt här då, så eftersom y-axeln går genom origo så är alltid x-värdena 0, men y-värdena kan variera. Så svar här. Ja, det är sant. Så där. Ja, det är sant. Och så kan vi skriva då x-axeln och y-axeln. Skär varandra. I origo. Och det är då koordinat 0, 0. Sådär.